Klockan är nästan 6. Sebbe sover så jag får viska lite. Men jag vaknade vid 3. Har inte kunnat somna om. Eller egentligen vaknade en gång vid 1. En gång vid 2. Sen vaknade en gång vid 3. Och då kunde jag inte somna om efter det. Och så har jag varit vaken sedan dess. Så jag är typ helt förstörd. Jag är jätte trött. So the doctor said, well, hey, why don't you come in on Wednesday and we can induct labor. Så nu när jag har haft lite så här extra tid och varit lite uttråkad så har jag gjort någonting som jag har tänkt göra ett tag men som jag så här inte riktigt har tagit tag i men som jag har behövt ta tag i för att det här är så himla hjälpsamt för framtida Tova. Men jag har gjort ett helt dokument med massa recept. Jag har ett dokument med recept till middag som liksom är anpassat efter att både jag och Sebbe kan äta det. Så mestadels ja, typ bara vegetariska recept. Kanske tillkommer något recept med typ någon fisk möjligtvis. Men inte så stor chans för att jag försöker undvika det så mycket som möjligt. Och sen så har jag ett dokument med Sebbes lunch. Som är till hans lunchlådor. Och där är det liksom köttrecept. Då har jag gjort så att jag har skrivit vad rätten heter. Och sen så har jag skrivit en att köpa lista. Så på den att köpa listan så har jag listat allting som behöver köpas för att göra rätten. Förutom då kryddor, buljong, typ soja och sånt. För sånt försöker jag alltid ha hemma för att jag vet att jag använder det till i princip allting jag lagar. Så det är så här staples som jag alltid vill ha hemma. Men annars allting annat som behövs för att laga den maten. När det är dags för mig att planera när jag ska handla för att, alltså så här, nu har vi fått göra så här att vi har fått veckohandla. För att maten har blivit så fucking dyr så, alltså, får jag ens liksom så här kunna komma undan något så här billigt. Så behöver vi gå efter extra pris. Men alltså jag pallar inte handla varje vecka. Det, alltså, åh, det är så himla krävande för mig. Och behöva tänka på det varje vecka. Och behöva åka och liksom så här. Behöva planera så jävla noggrant. Och för att det ska räcka. Och, alltså så här, jag orkar inte hålla på med det varje vecka. Jag har inte tiden. Istället så vill jag försöka så här handla för typ en hel månad. Men utgå efter extrapriserna som är den veckan jag bestämmer mig för att handla. Så ut efter det som är på extrapris kan jag gå in och titta bland alla recepten som jag har skrivit upp. Välja det som passar något så nära med det som är på extra pris. Och ut efter det välja ut då 4 middagsrätter och 4 lunchrätter till Sebbe. Och handla då allting på en gång som behövs till det. Så att jag inte behöver bry mig om det. Och sen på helgen brukar vi ibland äta annat. För liksom så här, jag tycker om att laga mat. Ibland vill jag laga någonting lite mer avancerat, lite finare så här. Eller till exempel typ kanske äta en lite lyxigare frukost någon dag. Och typ göra scones och sånt här skit som jag tycker om att göra ibland. När jag har lite extra ork. Och då bara typ så här kanske behöva handla lite sådana småsaker på fredagen. Och det kommer bli så mycket lättare för oss nu så när vi flyttar. För nu när vi flyttar så kommer vi ha en ICA-butik. Som liksom så här inte är en ICA nära. Nära? En ICA nära som liksom så här, det är jag tror det är ett supermarket. Som liksom så här har bra priser och de har bra utbud. Alltså vi har ju bott nära den affären innan så vi vet liksom det. Det är liksom en bra butik så här, man hade ju liksom kunnat handla
typ såhär handla för hela veckan där utan problem, utan att behöva åka till liksom stora ICA eller Lidl eller liknande. Vi kommer liksom såhär kunna cykla dit typ på fredagen och kanske köpa om vi vill ha snacks på helgen, eller om vi vill äta något speciellt på helgen kan vi handla det där. Alltså där är ett gott utbud och det är inte svindyrt liksom. Så jag tänker att all mat som är liksom så här till mitt i veckan, som är såhär den jobbiga maten typ, som liksom såhär bara behöver bli gjord, som jag gör på söndagar, den har jag handlat till och är färdighandlat. Jag tror att det kommer bli så mycket bättre. Jag kommer ha mer tid åt att göra annat. Jag behöver inte tänka på det varje vecka. Jag och Sebbe behöver inte såhär varje vecka bara så här behöva sitta och diskutera med varandra. Vad ska vi äta nästa vecka? Vad vill vi ha nästa vecka? Och så här behöver komma på saker. Alltså det tråkigaste är ju att komma på någonting man vill ha. Men om det redan är upplanerat, om man har planerat, jag tänkte också att jag ska skriva ut så här en eller så här månadsöversikt och bara skriva ut varje vecka vad det blir till middag och vad det blir till lunch, så att vi bara så här vet. Men då att kunna utgå efter de här recepten, och eftersom jag skrivit att köpa, så kan jag bara så här kopiera att köpa listan, klistra in i mina anteckningar, kolla igenom vad jag har hemma, om det är någonting vi redan har hemma, ta bort det och lämna kvar det som vi inte har. Och så behöver jag knappt ens skriva en inköpslista, utan det är bara så här copy-paste, jätteenkelt. Allt jobbigt förarbete är redan gjort, jag behöver bara klippa och klistra liksom. Och det kommer vara så himla skönt. Men en sak som jag tänkte är att eftersom jag har gjort det här dokumentet med alla recept och sånt, jag tänkte att jag kan ju dela med mig av det till er. Men jag vet inte hur jag gör det på ett bra sätt. För det hade varit nice att kunna ha typ så här ett öppet dokument, alltså som är öppet för er att kolla på, men ni kan inte göra några ändringar. Men att det liksom är ett levande dokument, typ som Google Docs, så här att man kan uppdatera det, och så fort jag skriver något nytt så ser ni det nya. Något sånt, men jag vet inte hur jag gör det på ett bra sätt. Om ni har något tips på om typ Google Docs hade fungerat eller vad, alltså om ni har något tips på något sånt, så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna så att jag sen kan dela det med er, så kan ni också kolla igenom, och om det skulle vara hjälpsamt för någon att bara så här ha det färdigt. Men ja, som sagt, jag vet inte riktigt vad jag ska dela det. Så kom med tips på vad ni tycker det är bäst att jag delar dokumentet. För först tänkte jag så här att jag bara, alltså att ni kan ladda ner det, men då kan ni heller inte se om jag lägger till nya recept och så här. Och då behöver man ladda ner ett nytt, alltså så här, det känns lite omständigt. Så jag tycker det hade varit bättre om det hade varit ett lite mer levande dokument som ständigt uppdateras. Jag ska till affären handla och så ska jag visa er allting som jag har köpt. Okej, ni ska få en genomgång. Alltså jag är typ fortfarande andfådd efter att ha burit upp allt här. Jag fick gå 4 gånger. Det var extra pris på Pepsi Max, så jag passade på. De var mycket billigare än vanligt, så jag köpte 3 sådana förpackningar. Jag köpte påskmust från Light. Sen så tänkte jag att jag tar det frysta, för jag måste lägga in det direkt. Så vi kör lite organisering samtidigt som jag visar det. Alltså alla påsar jag har också. Tackar! Eller ett kök i kaos. 2 förpackningar med kyckling. Broccoli mix. Mango. 3 förpackningar med sojabönor. 2 förpackningar med ärtor. Och det var allt det frysta, som du kan visa var allt det andra. Jag köpte hushållspapper. Sen har vi lite cheese crunches. Popcorn. Jag köpte sånt här fint tvättmedel till min ulltröja. Dock hade inte den här lanolin i sig. Men den här var den enda som var liksom för fintvätt och som var skonsam mot ömtåligt material som dun, ull och silke. Jag köpte såna här påsar för jag ska frysa in lök och sånt. Vi har jordnötter, müslibars, rostbröd, skagenröra, tunnbröd, 2 stycken yoghurt. Det var inte så lång hållbarhet på dem, så jag kunde bara köpa 2. Vi har smör. Eller ja, bordsmargarin eller vad man säger. Sån här
mat och bakmargarin, någon ost, någon annan ost, massa matlagningsgrädde och vispgrädde. Vi har hollandaisesås, sparris, vi har lax. Jag har köpt 20 stycken nudlar. Jag äter ju det här till lunch alltid. 2 stycken fläskytterfilé. Vi har 2 stycken såna här flingor. Det är ju Sebbes favorit. 5 kilo basmati ris. En falukorv. Bacon. Vi har krossade tomater. Champinjoner. Vindruvor. 2 förpackningar med gul lök. Vi har en hel förpackning med vitlök. Potatis. 2 förpackningar med ägg. 2 bananer. 3 förpackningar med penne och 3 förpackningar med spaghetti. Fy fan, ångesten över priset. Jag ska räkna ihop vad allting blev. För jag vet att det är många av er som tycker om att veta priset. Men ni kan gissa nu, vad tror ni att allt det här gick på? Skriv i kommentarerna. Jag är så taggad på när vi flyttar, för alltså vi har en parkeringsplats. Vi fick ju en parkeringsplats också. Och den är precis så här, utanför entrédörren. Det ska bli så skönt. Alltså nu när jag parkerade, jag fick parkera jättelångt bort och skulle jag behöva gå så många gånger. Och sen när jag kom ner så såg jag att det var någon som hade kört ifrån parkeringsplatserna som var nära. Så då tog jag bilen och körde närmare så jag skulle slippa gå så långt med påsarna. De andra gångerna jag skulle ner och hämta mer och så fick jag gå flera gånger. Och det ska bli så skönt att liksom så här ha parkeringsplats precis vid entrédörren så man lätt och smidigt kan ta in alla varor. Särskilt när man handlar så här mycket. På Lidl så handlade jag för 1316,57 kronor. Och på Maxi så handlade jag för 940,54. Och anledningen till att det blir så jättedyrt där, det var laxjävlarna. Alltså fy fan vad dyr den var. Vi får verkligen njuta när vi äter den. Den ska ätas långsamt. Men tillsammans så blev det 2257,11 kronor. Och sen så kan vi lägga till, säg 2000 till. Och då sätter jag ändå ribban väldigt högt. Så att vi landar. Säg att vi landar på 4200 i slutet av månaden, sammanlagt på allt. Ja, då ska vi handla jävligt mycket mer. Jag tror inte vi kommer handla så mycket, men det är alltid bättre att säga mer än mindre. Alltså jag saknar tiden när man så här kunde gå in och storhandla på Lidl för typ 1000 kronor. Och det var mat för typ ett helt år. Och det var inte så många år sedan, det var så. Det var typ 5 år sedan. Det är inte lätt att vara människa. Jag kommer att behöva så här dela upp en del grejer och skära upp, riva upp och så här. För att jag ska frysa in det. Falukorven kommer jag bara frysa in som den är så här. Jag kommer att frysa in denna hel. Den här kommer jag dock dela på mitten. Osten kommer jag köra i matberedare. Det är bara så jävla mycket smidigare. Jag orkar inte stå och hyvla, eller inte hyvla, riva och hacka och ha mig och sånt. Så jag kör osten och löken och champinjonerna i matberedaren. Så är det färdigt på nolltid.
ska bara skära av den här kanten. Vi kör två påsar. Så kör jag liksom... Oj. Allting bara ramlar. Jag kör hälften i varje. Och ni ser ingenting. Denna fryser jag också in. Så det är bara till att ta fram när jag behöver det. Jag ska göra en pasta där jag behöver ost. Och sen så har vi ost till om vi skulle vilja göra någon annan typ pastarätt på helgen. Jag har bytt till så här riv eller mer hyvelaktigt. Så ska jag ta i champinjoner som jag har sköljt. Alla dessa lägger jag i samma påse för det här är till en och samma maträtt. Till löken så har jag tänkt att jag ska använda de här ziplockbagsen som jag köpte. De här var jättesmå. Jag trodde att de skulle vara stora. Och det var inte så bra. Oh ja. Vi kör på. Det här kanske är perfekt. Men det behöver bli bra. Det blir nog bara lite jobbigare med gulöken. För där har jag lite mer. Så stänger jag igen den nästan helt. Så ska jag trycka till. Så där så är den helt tillplattad. Jag bara tar något random objekt. Och så ska jag göra så här skåror. Något sånär. Så, och sen rakt över så här. Så är det lättare att liksom bryta av bitar när man vill ha. För jag ska frysa in det här. Och så om jag ska laga någonting och jag vet att jag behöver vitlök. Så bryter jag bara av en sån här kub. Ja, mer än en. Jag älskar ju vitlök. Så kanske om jag ska göra så här... spagetti med köttfärssås och så bryter jag av kanske 3 kuber och har i. Så ska jag stänga igen den helt. Så fryser jag in det så här. Titta, titta. Jag ska göra precis samma sak med gullöken som jag köpte. Gud vad gott med lunch. Jag åt ju frukost vid 6 i morse. Så jag har hunnit bli jättehungrig. Alltså sojabönor. Alltså det är så jävla gott. Jag älskar det. Det sista jag behöver fixa med maten. Det är laxen. Jag ska skära den på mitten. Och så ska jag frysa in den ena delen och den andra delen ska vi äta nu i helgen.
jag köpte ju den här koftan second hand. Och den här är i 100% ull. Så därför köpte jag ju det där tvättmedlet. Så att jag kan tvätta av den här. Och jag ska handtvätta den. Så vi ska se hur man gör det här. Dosering, handtvätt. 25 milliliter per 10 liter vatten. Jag har kollat på en TikTok på hur man ska tvätta, handtvätta ull. Som jag tar halva, så 10 milliliter. Borde ju räcka gott och väl. Och så kör vi vatten. Så lite varmt vatten. Där. Och så lägger vi ner koftan. Och jävlar vad vattnet blev skitigt. Den här behövdes verkligen rengöras. Det luktar blött djur. Nu får du akta dig, Selma. För nu kommer jag med tröjan här. Man ska lägga ut den. Måste ni båda två vara här när den är nytvättad? Måste båda två gå på den? Nu får ni faktiskt flytta er. Jävla legister. Så ska jag lägga den snyggt så här. Flytta er. Jag ska rulla ihop denna. Och sen så ska den här ligga och torka plant. Jag vet inte riktigt var jag ska lägga den. Jag får väl lägga den i walk-in-klosseten. Vi kör på det. Jag får lägga ut den här, tänker jag. Jag tror det blir bra. Då får den ligga här på detta bordet och torka. Så får vi se hur det blir sen när den är torr. Hur den ser ut. Sträck ut den lite så att den inte är så skrynklig bara. Sådär. Jag kommer äta middag själv idag för Sebbe är på... Men gud, jag får inte i kontakt. Sebbe är på AV. Så han kommer inte hem förrän senare ikväll. Men jag ska koka lite ris för att jag ska fortsätta göra den här risbollen. Men jag gör lite extra. Så att där är till Sebbe imorgon. Jag ska iväg imorgon. Och kommer inte... Det jag kommer vara borta hela dagen och hela kvällen. Kommer inte äta hemma. Så jag tänkte, jag gör lite extra ris. Så har han också en risbowl imorgon. För jag ska öppna en konserv med tonfisk också. Och jag vill inte ha så mycket. Så det kommer vara ganska mycket över typ hela boken nästan. Så har han till imorgon. Tänkte att jag skulle vara lite snäll. Alltså det är faktiskt jättemysigt väder och det regnar jättemycket. Men det är så här, det låter jättemysigt. Men alltså jag är så trött. Alltså jag har knappt sovit någonting i natt. Alltså så här, när jag stod i hissen. Efter att jag varit och handlat. Tittade jag på mig själv i... Satte jag på locket? Jag vet inte. Jag tittade på mig själv i alla fall i hissen. Och alltså jag var så blå under ögonen. Men... ja, det hade jag. Men det var inte konstigt.
Jag känner mig inte jätte levande. Alltså de andra dagarna så har vi ju bara ätit liksom så här risbollen, och jag sa i tisdags att vi inte hade så här nori-blad. Det hade vi. Det var bara att kan du akta dig lite samma? Att vi tittade inte så jättenoga i skåpet. Men det fanns. Så nu kan jag äta den här lite godare versionen när man tar ett blad så här. Och lägger själva risblandningen på med gurka och det andra så här. Och äter det så här. Mm. Det är gott. Alltså det är så lugnt och tyst. Seppe kan få lov att gå på AV oftare. Jag tycker om att vara ensam hemma. Jag stammar jättemycket på en sak med mitt hår. Jag blekte ju håret förra året, gjorde slingor. Sämsta beslutet någonsin. Och sen i höstas så färgade jag med en färg. Eller egentligen en toning som jag kan visa er. Jag har kvar en hel förpackning. Det var den här jag använde. 623. Nougat Dark Blonde. Jag stör mig på att det är skillnad på liksom min utväxt och sen resten av håret. Ni ser liksom var den här linjen går. Det här håret här är mycket varmare. Också ljusare. Var är min kant? Där. Så jag har en tanke på att jag vill försöka jämna ut det här lite. För att jag vill inte så här färga hela håret. För att just nu så håller jag på att låta min naturliga hårfärg växa ut igen. Men jag tycker det är så fult med liksom... Ja, utväxten. Så jag tänkte att jag ska försöka göra lite slingor med den här färgen så att det förhoppningsvis kan jämna ut sig lite så att man inte ser det så himla tydligt. Det här kan gå hur som helst. Vi får se om det blir bra eller inte. Jag har fixat lite så här aluminiumfolie som jag har. Och så ska jag bara blanda ihop det här. Jag kommer att blanda färgen i en skål. För att jag ska applicera det med en pensel. Så det är mycket lättare att få upp färgen då. Blanda, blanda. Förhoppningsvis är det här det sista jag behöver göra med håret liksom. Att det här... gör så att det smälter in bättre så att man inte ser att liksom min utväxt växer ut mer och mer. Och så plockar jag liksom ut hår genom att ta penseln så här upp och ner. Så sätter vi denna där. Och så börjar jag lägga på färgen så här ovanpå. Jag kommer ta den hela vägen. På allt hår liksom. Jag ser typ inte vad jag gör. Alltså så här, jag tycker verkligen inte att det är kul att hålla på och fixa med mitt hår längre. Men jag känner att jag vill få det här gjort för att jag... Men jag stör mig så jävla mycket på det. Och så hade jag ju ändå färgen hemma. Jag tar undan lite så här av håret så. Bara för att det liksom inte ska bli allt för mycket. Så att det smälter in lite lättare. Sen så tänkte jag att jag ska svätta håret. Och sen så ska jag typ så här halvt... stylade. Alltså jag tänkte ha det lockigt. Mitt hår kommer liksom inte så här hinna torka innan jag går och lägger mig. Så det får vara lite så här, lite konstigt.
kan försöka föna lite. Jag har ju ingen riktig diffuser som fungerar till min hårfön. Men imorgon så vill jag ha liksom håret naturligt för att det är jävligt dåligt väder. Det regnar och det ska regna imorgon också. Nu har jag använt allt folie och gjort lite slingor här och var. Jag ska låta det sitta typ 15 minuter. Och sen så blir det en liten dusch efter det. Vi får se hur mycket håret hinner torka idag. Men jag kan redan nu se att det är lite mörkare. Alltså vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag poppa mig en påse popcorn. För jag ska njuta av min ensamtid. Alltså, det är så skönt. Alltså det är helt tyst. Mitt hår är inte 100% torrt, men det kommer ta år och dag för det att hända, så jag ska ändå bara gå och lägga mig snart. Jäklar vad lockigt mitt hår blev här. Jag kan helt klart säga att jag har lite mörkare slingor här. Visst ser det inte lika, alltså så här. Det blandas in bättre. Visst gör det. Jag försöker. Jag vill ju inte förstöra min styling. Men jag ska försöka dra det så här rakt. Så att ni ser bättre. Men visst är det inte alls lika tydligt mer. Ja. Här har vi. Här har vi mitt hår. Och jag försöker. Försöker ha mitt hår. Lockigt. Mer ofta. Och. Försöker vänja mig vid hur mitt hår ser ut så här. Men jag har liksom så här inprogrammerat in i min hjärna att jag så här. Jag tycker det här är jättefrissigt och så. Det går ju inte att få bort friss från ett lockigt hår. Det är omöjligt. Jag hoppas Seppe kommer hem snart. Han skrev ett sms att han hade någonting han skulle ge till mig. Så någonting ska jag få. Jag undrar vad det är. Nu är jag väldigt taggad på det. Nu vill jag veta vad det är för någonting. Kom där! Hej! Oj! Du är lite busig. Är du lite busig? Ja. Oj! Hej! Hejsan. Åh, vad du var len i pälsen. Ja. Jag hittade henne ute på balkongen innan. Hon låg där ute och sov. Hej! Oj. Hejsan. Hej finis. Hej! Det här älskar hon. När man så här kliar henne så här på bröstet. Det tycker hon är skönt. Kolla på henne. Hej. Hej. Jag blir jätterädd. Det är så fucking kul att första mappen har spillits. Oj. Vi är 1-0. Alltså helt ärligt, om de vinner då. Ja. Jag tror fan jag går in och letar upp biljetter då. Så jag kan åka till Köpenhamn nästa helg och kolla finalen. Nästa helg så ska vi iväg Sebastian. Inte söndag. Vad skrik till dig? Vad är det den? Massa grejer. Jag har praliner. Jag tror det var nougat, jag tror det var fudge också. Kolla, det här är massa fint. Oj. Mm. Spännande. Jag fick ett påskägg. Med massa grejer från chokladet. Alltså jag kunde inte hålla mig, jag var tvungen att testa de här. Alltså vi har snackat om att vi så har velat testa chokladet. Sen vi flyttade till Helsingborg.
Och de gör så här praliner och choklad och liknande. Så här, riktigt fina grejer. Alltså den smakar, ja, den smakar så här jättemycket citron. Samtidigt som det smakar som en jävla bakelse. Alltså den här var också jättegod. Jag vet inte riktigt vad det är. Det här var lakritsfudge. Både jag och Sebbe har smakat på det. Så jag har bitmärken på allting. Jag gillar inte lakrits. Men den här var jättegod. Alltså så här, jag kan tycka om typ glass. Vaniljglass med lakrits i. Den här smakar som det. Alltså, så jävla gott. Jag smakar sånt här ägg, det var också jättegott. Och sen, så är det två såna här kolor också. Jag blir jättemätt av den där, jag åt ju en hel pralin av den gula. Väldigt mäktigt, men alltså, åh. Vi har sagt det att vi ska gå dit där... runt vår födelsedag. Och så ska vi köpa praliner där. Och testa lite olika smaker. Hela månadslönen kommer gå till chokladen. Men det får vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa. Titta på mina vloggar så jag kan köpa praliner. Hejdå!